Ja, då, här är det fortfarande en varm och god julstämning. Och paketen, ja, de bara fortsätter att strömma in här. Det här är ett litet paket som har förvillat sig bort. Det ska ju vara ingen vidare trevlig inpackning, men det är ju tanken som räknas. Paketet är faktiskt fortfarande lite alldeles varmt och mjukt och skönt att... Ja, det är ju choklad, julchoklad. Det är lite choklad.